säker när jag kommer hem och sitter och kollar allt det här så kommer jag se och hitta någonting på filmen, då kommer jag reta mig. Varför såg jag inte den och kunde jag köpa? Alltid så. Jag ser inte när jag filmar, så ser jag efteråt. Det kanske är någon som är intresserad av de här för sina barn. Istället att gå och betala i affärerna det dubbla så kan jag köpa billigt här. Sådana stolar som Framasioner behöver kanske. Någon Framasion om du tittar här så kan köpa. Titta här, alla möjliga färger. Rosa, gula, lila, gröna, svarta. Och gula.